Håll nu i hatten, Framförallt om du är barn som bär hatt och har gömt en pistol under den hatten. Ni kommer att fatta sen, kanske. Ja, Utredaren har kommit med ett förslag om att eh, man ska ha möjlighet att göra både husrannsakan och kroppsvisitation av barn under 15 år eh, när man bedömer att det är sannolikt att de används för brottsliga eh, syften. Kroppsvisitera barn? Japp. Ni har det rätt. Förslaget kommer från regeringens 34-punktsprogram mot genkriminalitet. Det var alltså ett 34 -barnprogram. och Programledare var Anders Lindin. <laughs> <laughs> Nej, vad var syftet med det här förslaget? Det är väldigt farligt om barn, kanske 14–15 år, skulle användas som kurirer för att transportera vapen och sprängmedel till grovt kriminella. Det är inte heller en bra utveckling. som Vi vill ha. Och vi vill inte att de kriminella gängen ska kunna utnyttja barn på det här sättet och dra in dem i kriminell verksamhet. Vadå om barn skulle användas? Det gör de ju redan. Lys, lyssna på Socialstyrelsen. Hej, jag heter Petra och jag är jurist på Socialstyrelsen. Jag har lett arbetet med att ta fram den här handboken. Barn och unga som begår brott. Jävlar, var glad hon är! Hon verkar ju tycka att det är lite festligt att landet kryllar av 14 ångar som den här. Adam lockades in i kriminaliteten, så sprang han åt en äldre langare. Han var 12 år, skolkade mycket och hade tid att göra smutsjobbet. Nu har han själv en yngre springpojke. Varför ska du LVU? Alltså? Jag kan inte bort. Och Alltså rån, misstänkt för rån, stöld... Massa Vilken basröst. Damberg försöker förebygga ett problem som redan finns. Lite som att försöka stoppa en förlossning med en kondom. Om du verkligen vill förebygga så ska du nog fundera mer på vad barn behöver och lite mindre på hur man skyddar sig mot dem när det redan har gått snett. Och Sen undrar jag också, om vi nu börjar kroppsvisitera 14-årige Adam i filmen här, ja men då kommer han ju att ge vapnen till sin springpojke, som säkert är 10 år. Och Då måste vi visitera honom, och då blir det en 8-åring som vi får visitera nästa gång, och så vidare. Och Snart ska väl polisen vara med redan på ultraljudet? Kom ut ur magen nu och lägg dig i fosterställning annars snyttar vi din mamma. <laughs> Vad säger polisen om Dambergs förslag? då? Så här säger de. Egentligen gör nog lagförslaget inte så stor skillnad. Nej, för grejen är att polisen redan får visitera barn under 15 år. Det som krävs för är att det ska finnas särskilda skäl. Till exempel att man är nervös, att man undviker polis att man försöker gömma något eller att man befinner sig på en plats där det finns vapen och droger. Nu föreslår man då att det här med särskilda skäl ska tas bort. Polisen måste fortfarande ha en misstanke men nu kan de alltså äntligen ge sig på barn som inte ser nervösa ut också. Allvarligt talat, Damberg. Alltså, tomma slag i luften för att man vill vara med i tv. Fine. fine. Men tomma slag i ansiktet på barn? Är det på någon i din egen storlek, vet jag. Men nu blir det movie.